un tiro. Träffar han inte? Ja, du sprang dit. De är där. Det är någon som försöker. Det är bara en som slår. Det var en försvarare till dunken. Det var en försvarare till dunken. Men det är Anton. Vart då? Jävlar, vad löv. Vart sitter Anton då? Över hälften. Ja, du, vart vi vann. Vi vann! Vi vann! Jag filmar nu, eller? Ja. Hej, hej, kameran. Ja, vi är redo. Var går vi? Mitten.